välkomna till en ny videoblogg. Idag ska jag göra en vlogg. Inte en vanlig vlogg där ni får hänga med på allting vi gör på en hel dag. För att jag kommer inte göra någonting idag utan det är söndag. Och jag kommer sitta hemma och redigera en video i alla fall som jag ska lägga upp. Och sen så kommer jag väl bara, jag helt enkelt ta det lugnt. Det är söndag och bara en lugn dag helt enkelt. Jesper ska jobba. Men jag tänkte att jag ska filma allt vad jag äter idag. Så att det här blir en matvlogg. En videoblogg där jag äter bara. Men äta måste man ju också göra, annars dör man ju, herregud. Så vi ska fixa frukost. Det går att fixa frukost. Nu är frukost. Och idag äter jag den här, Alpro Go On. Och det är som en kvarg kan man säga, fast den är växtbaserad. Så det här är alltså en sojaprodukt som är väldigt faktiskt proteinrik. Så den per 100 gram innehåller den 6,2 gram protein, vilket är ganska bra. Så den kan jämföras med kvarg och den smakar som en typisk sojaprodukt. Det som är extra bra med den här tycker jag i alla fall är att den är ganska tjock och krämig som ni ser. Vilket är jättegott. Den här kvargen toppar jag med frysta hallon. Jag vet, det var någon som kommenterade min förr att man ska ju koka hallon och sådär för att man kan bli sjuk annars. Jag har ätit bär och sådär frysta nu i flera år, jag har aldrig blivit sjuk. Så att jag har faktiskt inte hoppat på det än. Men jag vet att man ska väl kanske koka dem även om inte jag nu gör det. Sen som ni ser så har jag även blåbär på. Frysta dem med. Jag tycker det är gott med frysta bär på. Och sen den här granolan från Paulins. Om ni inte har smakat den, smaka den, för den är verkligen så himla god. Alltså det smakar ju som att man har godis på sin yoghurt. Men jag tror faktiskt inte ens att det är tillsatt socker i den. Vilket är jättebra, så det är bara naturligt socker i. Mems. Och sen har jag på en sån här liten valnöt. Egentligen vet jag inte riktigt varför, jag tycker mest det är fint. Så, alltså man äter ju med ögat också, eller hur? Så att på med en valnöt, det är tjusigt. Sen vid sidan vill jag också ha en halv grapefrukt. Grapefrukt är bra på så många sätt och vis. Och också så är det väldigt, väldigt gott. Så det kör jag också på. Förlåt att jag swishar mellan olika kameror, men min vloggkamera, den är mycket lättare att filma så här selfie time med medan min andra kamera som jag nu filmar med innan, som kanske har något bättre kvalitet, den är typ i princip omöjligt att filma så här med, för dels för att det blir så här nära och också för att jag ser inte, för jag har ingen viewfinder. Men hur som helst, det har inte med saken att göra. Ni minns i alla fall på min video där ni fick följa med mig storhandla mat, så var det en speciell choklad som jag ville ha. Jag var lite ledsen för att jag inte hittade den. Men igår hittade jag den. Alltså titta, jag hittade de här. Och det här är alltså iChock heter de. Och jag hittade dem på ICA i Sickla. Och det är en med kakor och sen är det en med apelsin och mandel. Och eftersom att det här är en matvideo så tänker jag att vi kan smaka dem tillsammans. Ja, I don't consider this as a mellis. Men jag tänker vi kan i alla fall smaka dem tillsammans. Så det tycker jag. Så vi börjar med den här. Chokladmandel. Alltså jag är så nyfiken på de här. Och de var fint inplastade. Jo. Åh, herregud. Det ser ut, det är såna här små rutor. Vi tar en.
Man kan inte ens tänka sig att den här är vegansk. Jag förstår inte, alltså jag förstår inte hur det går ihop. Alltså det... Om vi säger så här, den här chokladen är farlig. Alltså för jag innan har varit så här, Marabou-choklad har ju varit min favorit. Och då har min favorit varit den som heter, dels den som är Oreo och dels den som är apelsinkrokant. Och jag, den här kan faktiskt väga upp för apelsinkrokanten, så god var den faktiskt. Man kan se om den här väger upp för Oreo. Så vi smakar en ruta av den här också. Alltså Jesper kommer ju go crazy. Han kanske inte ens ska få smaka, för då kommer han äta upp hela på en gång. Nej, skojar. Klart han ska få smaka. Man ska inte vara dum. Man köper bara mitt. Oj. Den här var helt så här på baksidan. Okej. En ruta. Verkligen så god. Jag vet inte vad jag ska säga. Helt enkelt, I have no words. Jag kan verkligen rekommendera de här från iChock. Så goda. Men jag tror nästan jag tycker att den apelsinchokladen var lite godare. För den hade mer smak av själva apelsinen än vad den här hade av kakor. För man kände inte så mycket smaken av kakor. Utan man kände liksom konsistensen. Att det var någonting som var kaka där i. Men man kände inte smaken av den. Så apelsin... med mandelvinner helt klart. Fast båda var jättegoda. Ja, men det var det. That was all. Nu ska jag fortsätta jobba på datorn och typ skriva ett blogginlägg om chokladen. Vi ses snart igen. Och nu är klockan redan 2:30 och det är dags för mig att äta någonting igen, för jag börjar bli lite hungrig. Eftersom att jag vaknade så himla sent idag och jag faktiskt ska äta middag med Jesper bara om någon timme igen, så känner inte jag för att göra någon ordentlig lunch. Så att jag kommer faktiskt äta en ananas, en hel ananas dock. Men det får vara så, och sen även grejfrukten. Jag är inte jättehungrig, så att det, och är jag faktiskt inte sugen alls på lagad mat just nu. Så att jag brukar lyssna på min kropp. Och känner jag mig sugen på bara frukt, då äter jag bara frukt. Känner jag mig sugen på lagad mat, ja, då äter jag lagad mat. Och idag är en sån dag som jag bara känner mig sugen på frukt. Så att jag tog faktiskt den här ananasen och satte mig ute i solen nu. Och faktiskt tar en liten paus från jobbet helt enkelt. Och bara tar det lugnt. Så himla gott med ananas, det är bästa just nu. Så jag tog en dusch bara för att liksom få ta en paus från att jobba. Det är så när man är egenföretagare, vissa dagar är skittråkiga. Man bara sitter vid datorn och man läser mejl och man svarar på mejl och man tänker och tänker och tänker. Men i alla fall, nu har det gått typ nästan 3 timmar sedan jag åt min ananas och jag börjar bli hungrig igen. Och jag antar att Jesper borde komma hem inom en timme och då ska vi börja göra middag. Så jag tänkte att jag bara ska göra en smoothie nu för att få någonting i magen. För jag orkar inte hålla mig, jag är jättehungrig. Eller jättehungrig, jag överdriver. Men jag är hungrig, så att jag äter någonting. Men jag gör en smoothie bara, så att jag inte blir för mätt. Och sen så ska vi göra middag sen när Jesper kommer hem. Här så kör jag faktiskt bara på frysta blåbär och hallon. Jättemycket, jag kör den hela burken. Och sen så kör jag på almond milk, som är samma sak som mandelmjölk för er som inte vet det. Och sen så mixar jag hjärnet. Bara kör. Åh, ser ni hur gott det ser ut? Oh my god, det är som glas. Alltså det är bästa. Nu tror jag att jag hörde bilen kom. Hi. Hi. I missed you. Det var en hel del Pokémon. Men skojar du eller? Jävla bra för dig. Hej. Hej. Hej.
Ja, vad glad jag vill se dig så här snabbt. När man kommer hem, det är så här det ska vara. Mm. Att jag ska stå vid dörren och välkommen in. Välkommen. I miss you. Ah. Tjena. Jag fick mig hela dag. Ja, du kör hela dagen idag? Ja. För du bara skulle köra maten. Det här är mat. Det här är mat. Ja, du är mat. Och nu är det äntligen middag. Som jag sa tidigare så kände jag mig lite hungrig redan för någon timme sen. Men nu är det äntligen dags och det ska bli extra gott idag. För att jag var ju lite fel med min mat idag, för jag har inte ätit någon lagad mat. Så att det ska bli gott att äta det nu. Så jag började med att ställa ugnen på 215 grader. För jag tänkte jag klyft potatis i ugn. Så som ni ser så skiver jag bara upp min potatis här. Och sedan placerar jag det på det här bakplåtspappret. Sprinklar över lite olivolja. Och sen så rullar jag runt potatisarna i den här olivoljan ordentligt så att alla sidor är täckta. För det blir faktiskt lite extra gott och krispigt med olivolja på. Och sen även lite salt. Sen hur länge jag hade dem i ugnen, det vet jag faktiskt inte exakt. För jag brukar köra mycket på känsla. Men jag gissar på att de var inne i cirka 20 minuter. Under tiden som jag hade potatisen i ugnen så började jag med grönsakerna till min sallad. Så det är helt vanlig sallad, så är det paprika, gurka, rödlök, avokado och tomater. Den där paprikan kan jag verkligen rekommendera. Den ser ut som en jättestor chili, men den är verkligen inte stark utan den är jättesöt och jättegod. Det här är något nytt jag hittat och det är rolled oumph. Och oumph är ett köttsubstitut kan man väl säga, som är gjort från sojaprotein, och den är faktiskt jättebra. Den är rik på både protein, fibrer, järn och folsyra och massa andra vitaminer och mineraler. Jag ska inte prata så mycket om det, men jag kan länka helt enkelt till OMFs hemsida. Det är i alla fall superduper gott och smakar som pulled chicken typ. Alltså det smakar verkligen kyckling, så den är jättegod. Så ja, det här var middagen helt enkelt. Sallad, OMF och potatis. Det var verkligen jättegott, så att jag tog faktiskt en till portion efter jag hade ätit den här. Och till det drack vi vatten. Mm. Så hörni, jag tror att det var allt för mig idag. Klockan är 9:30 och jag tror faktiskt inte att vi kommer äta någonting mer ikväll. Jag är jättemätt från middagen. Och vi ska faktiskt åka ut. Jesper är helt fast i den här Pokémon-appen. Så vi ska åka ut med bilen och jaga lite Pokémons innan vi ska gå och lägga oss. Så ja, det är väl det som händer. Och sen är det bara att sova för att du är uppe och jobbar imorgon. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var bra, trots att det inte var så jättemycket lagad mat idag. Men så är det ibland. Så om du tycker om det, får ni gärna trycka på tummen upp och kanske lämna en kommentar. Ni får jättegärna ge förslag om det är någonting särskilt ni vill att jag ska filma till någon annan video. Annars så, till next time. Ha det bäst. Hejdå.